Halo Bang janjinya Bebe, Kapoika kedatangan orang-orang ganteng di sini. Halo. Ada siapa itu? Ada Bang Sabeni, ada Liminho, ada Gurkan, ada Povia. Mereka kesini ngerayain ulang tahunnya Bang Sabeni. Lagi pada makan kue Budapest. Tuh, ini Bang Gustaf dia udah mulai minum kopi, udah kayak orang gede ya. Paul juga itu. Yeah. Welcome. Thanks, selamat datang. Makin ganteng aja kan ponakannya Poika. Ya udah ya, kita makan dulu ya. Bang, makan dulu Bang. Oj! Det är 150 kronor per påse och det gick 5 påsar eller någonting, 6 påsar. Ya, Abang So, Nene janjinya Babe. Sekarang Poika sama Bang Sabede mau ngajak Povia sama bocah no 2 biji. Kita mau makan di restoran Oriental. Restoran apa ya? Pokoknya Arab, restoran Arab lah pokoknya ya. Bajsar han? Karl, bajsar du? Jag vill gå nu Karl, vad ger du? När man har gömma där. Busekilla. Hejdå, Karl. Hejdå. Dia dalam malah duduk. Jadi hari ini kita mau ke restoran Arab. Kita mau makan kebab. Bukan kebab sih, kayak grill-grillan gitu. Jadi ntar kita lanjut pas nyampe di restoran. Oke, uhui. Inget film Remi nggak nih? Ada Abang Gurkan, ada Liminho, ada Povia, ada Bang Sabeni. Oh! Varför är det så tyst? Ja. Nu gör vi göra lugn och fin. Eller hur? Kalm. Kalem, Pak. Kan saya kalem. Kalem, saya so her. Kalem aja po. Kalem aja po. Iya. Enggak dia. Kalem aja po. Gukol dah. Kalem aja po. Iya, uhuy gitu. Uhuy. Abang juga Bang, ayo mana Gustaf? 1, 2, 3. Uhuy. Yeay, kita udah di restoran. Ini kita ngambil salad dulu, makanannya belum datang. Ini Poika bawa saus sendiri, saus kecap. Du kan ju ta kecap nu valde vi sama åt dig, men du får gärna kanske ångra dig och ta bukan. ini yang gede ada di pojokan sana. Pojokan no, dekat saus-saus. Terus ada nggak tahu ini sup apa, nyoba sup-supnya. När jag också går till Godsmagnet så ska ta en dricka ibland. Då tar vi alltid den. Den finns där? Okej. Ja, det finns du vet såna här stora, så här långa, du vet, så här plast. Ja, kolla, såna finns nog där också. Vem är det som gör den då? Det var... Yeah. Vem ser det? Allas. Vi får ta, man får bryta en bit. Au, Ni kan ta också smör om ni vill ha smör till den. Här, det finns i salladen, finns smör. Vad är det på något minus? Det där? Bobak kayaknya. Åh nej, jag vet inte. Men det var det gott. Det smakar lite rädis nu. Jag brukar göra så här med soppan. Det blir lite mer smak. Ska du inte visa dem vad det är? Ska du inte visa dem vad det är? Ya, ini baru datang rotinya. Sambil nunggu makanannya nyampe, saya kasih roti. Ya. Vad heter den brödet? Kita nggak tahu namanya apa. Kita makan aja. Ada kol. Mukbang bareng kol. Ingen. Oh, this you crazy mother.
Bang Sabdi makan apa bang? Enak banget. Enak banget. Ini poika. Daging kambing sama ati kambing. Kol kebab. Mix kebab. Daging sama ayam. Gustaf juga. Enak gak Gustaf? Enak banget. Enak banget. Popia malah sama menunya ya. Sama poika. Kita makan dulu cuy. Mantap. Du får säga nej Gustav om du vill. Titta polisen. Kommer ha mycket mer poliser här nu i framtiden för att de har haft mycket kriminalitet. Säger nej, inte jag. Men det kommer att bli bättre Oj. tror jag. Nej. Nej. Ngebet cie. Yang suka sama Gurkan acung tangan komen di bawah ya. Nih mau komentar under video om ni tycker om Gustav. No, Ya. no. Cie. Kalau ada yang suka call, komen di bawah ya. Please, no. Yang Kamu suka bang. komen di bawah gitu. Kommer till bawah. Komen di bawah. Kommer till bawah. Komen di bawah. Komen till bawah. Iya. Kalau yang suka Poika komen di bawah ya. Acung tangan ya, Po. Yang suka Povia komen di bawah. Samping. Ya, Kol ya. Saya Kol, komen di bawah. Komen di bawah. Iya, yang suka Gustav komen di bawah. Gustav, komen di bawah saya. Komen di bawah. Komen. Komen di bawah. Ya udah yuk kita mau jalan-jalan dulu bentar ya. Oke, uhuy. Oj! Uhuy, cipok-cipok. Cipok-cipok. Lebay lu banget. Här är Gustav. Bra. Och här är jordnöt, peanut. Peanut chip. Ja. Ya anak-anak lagi pada mau main. Oi. Main mobil remote control. Ini tuh banaknya apa dibuat. Tara. Oh shit. Nej!
Okej. Clara, Fediga, go! Baka. Kan jag få lägga den där? Ja. Men vad är runt? Sama problem som Karl. Oj då. Ja, bråttom nu, jag måste bli först. Ja! 1 minut 5 sekunder! Åh nej! Gustav vinner! Ja. Nej! Ja, vi får Yay! Prova bara. Hur man känner då? Man gasar. Gasar. Gasar genom att trycka neråt så. Backar genom att trycka åt andra hållet. Backa, gasa. Ja. Och så styra. Okej. Mamma kolla! Var hon kan hamna. Okej, vad kan det hända då? Akta! Pekar! Clara! Fediga! Go! Go, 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 go! Annars Andra hållet! du förlorar din körkort om du inte klarar det. Nej, fel håll! Inte så fort, man... Inte så fort. Backa! Backa! Jag kan inte ens svara. Ja. Det är bara samma. Fortsätt bara fram! Ja, men det funkar inte riktigt. Det här är ju lika platt! Jag ger upp. Du är duktig på att träffa dem här, det är nästan svårast. För det är bara några stycken som är där. Nah, sekarang rencananya nih si Lee Min Ho penasaran banget sama mie samyang. Di sini dia mau ngajakin challenge makan mie samyang, tapi kita makanya porsi yang sedikit karena saya tahu banget ponakan saya tuh nggak suka pedas. Pedas dikit aja udah merah mukanya, tapi karena dia penasaran jadi pengen banget nyobain makan mie samyang. Nah, kita lihat yuk reaksinya bagaimana, oke? Uhuy. Ohoy! Oj. Ska vi räkna? Bisa, Hasan sedikitnya redan dulu. Redan. Du får äta upp det, Karl. Måste man itu? Ja, du säger att du ska äta upp det. Hah? 1, 2, 3. Åh, för fan. Sikit. Eskling, udah deh. Very hot. Bisa? Oh, no, udah B3 loh. Enak. Oh, ada geraknya. Nah, Gustav winner. Ya. Ya. Yang kedua. Yang ketiga. Kami yang keempat. Bang siapa nih?
mjölk. Ska jag hämta mjölk? Ljus. Mjölk aja kak. Mjölk. Susu dia cepat amat ngilangin plus. Herregud, det är så starkt. Du, kayaknya susu buat suamimu juga dah. Susu buat oh fy fan. Gustav också putar. Ta grader lite så. Jag får den kvar jättelänge. Gustav, ta graden. Mjölk var bra. Här. Ta bort små. Du går fan håller på. Ta isbutat muna. Så, nu är inte med fickan längre va? Her, bukannya kalau nyokap her. Ya abangannya jadi itu aja dulu. Jadi ini si Lee Min Ho udah kagak penasaran lagi dah sama mie samyang. Tadinya dia penasaran banget. Gustav. Tapi akhirnya seporsi kecilnya tuh udah kelabakan, dia udah kayak cacing kepanasan. Abangnya juga udah gak kuat, padahal sedikit itu. Kalau Povia gimana? Masih bisa makan? Masih pedas banget sih, Bang. Tapi perut mah nggak panas. Enggak, Di mulut yang panas. terus lama lagi ininya. Iya. Ya udah ya, begitu aja. Sekarang Povia sama anak mau balik. Mereka nginep cuma semalam doang. Ya udah, nanti lanjut lagi ke vlog selanjutnya ya. Jangan lupa di subscribe, di like, sama di share ya. Ya, dadah. Dadah. Cipok-cipok. Cipok-cipok. Yo, Povia mau balik. Bang Linus lagi bantuin settingin Bluetooth. Ska du lägga det här inne kanske? Va? Oj, fick mycket godis här ni. Får jag smaka in? Ja, det var ju inställt på bussen ställa på. Ja, vi provar också. Båda då? Laddare till telefon, har du den? Hallå? Ha? Vilken smak vill du ha? Båda? Alla? Ja. Har du Bluetooth med? Tak. Mums. Dapat permen dari Kol. Tuh. Ja, det är musik. Spotify. Men, vänta, vi kan prova om vi provar det bara. Det där är kul att testa. Spotify. Vi provar Spotify. Sen måste du ha tycker jag. Ja. Okej. Tack så mycket. Hej då. Försiktigt. Ja, det gör jag. Skulle vara här. Ja, men det var ju för snabbt. Ja. Ja, ni har tillsammans. Hej! Ja. Ta hand om Hej då. dig. Duktig du var på det här också. Inte Lycka till äta med mer, barnen på ishockeyt. nudlar, Och tacka så nudlar. säger pappa att om man Eller vill kanske. om ni vill åka förbi med pappa någon gång så är han välkommen också. Ja. Och ni kommer tillbaka om 2 veckor då. Ja. Eller något. Ja, det är lugnt. Så vi hoppas inte krocka med ishockey där också. Ja, precis. Nej, jag förstår det. Nej, men ni är välkomna när ni kommer. Kolla gärna med oss, för ibland är ju vi borta också. Så att vi får kolla så synka. Ja, vi Så inte vi är borta nu. Det kommer blir i telefon. jobbigt. Ja. Jag vill filma. Ja. Ska vi stå här? Mm. Nu funkade i alla fall. Bluetoothen. Ja. Vems docka det var? Docka? Mamma. Aha, tänkte det var, det var Karls. Ja, när jag frågade då sa Karl, nej det var min och mamma sa. Mhm. Ja. Okej. Okay.
Han sitter där. Konstigt där bak. Ja. Kör försiktigt! Hejdå! Chibok, chibok! Tillbaka!